Vad är det här? Kalle och Daniel, nu är det påskhelgtips och då har jag bestämt att ni ska ha på er kläderna och sminket som ligger i väskan. Det ligger även ett manus som ni ska följa. Chefen. Så skojar han eller? Vad är det för... Nej. Vad är det här? Är det en kjol? Ser ut så. Hej och välkomna till påskhelgtipset vecka 13. Denna vecka är det chefen som styrt upp oss. Och visst är det roligt. Både jag och Daniel har klätt ut oss till påskkärringar. Ja. Haha. Jag älskar det här. Han är så rolig, chefen, och bäst. Det blir inga kampanjer den här veckan. Utan vi vill bara... Nej. Sluta. Han är ju galen. Han är inte ens här idag. Han har gått på påskledigt. Kalle, vi kör eget race. Spring och hämta kampanjer. Och bra. Bad Ace Bow, 26. Det kostar 1300. 599 kör vi. 599. Okej. Okay. Mer, kör mer, kör mer. Supercurve oval, 1500. 499. Fatpipe Hole, 27. 900. 399. Fett 28, typ 599. Typ massa olika priser. Just det, stapplad skala. Twist Kick Zone, 1100. 499. Den här har vi redan kört. Soaker 2,0, 1500 spänn. 599 senior, 499 junior. Mega Curve! Ja, balla ur lite där, jag är ledsen. 1700 kostar Mega Curve tydligen. 599. Kör vi. Yes. Ja. Viktigt att säga bara, de här påskpaketen som jag och Kalle kör nu, de gäller över påskhelgen, fredag till måndag. Finns inte jättemånga i varje klubba, då skynda er. Mm. Sen har vi ju ytterligare kampanjer på hemsidan, www.klubbhuset.eu. Exakt. Så in och kika. Exakt. Det var väl allt va? Jag tror det. Får vi önska alla en riktigt, riktigt skön påskhelg. Så sticker du och jag till Blåkulla nu. Drar vi. Shhh.